Vad sa du? Så jävla lång. Lång? Lost. Lat. Lost. Jag har blåst. Lost. Jag har lost. Ska köra en bana och den som ska öppna banan inte kommer till banan. Så vi åkte typ 3 mil i onödan. Körde förbi det här fantastiska kalkbrottet och det slutade med att vi fick, eller jag fick idén att vi skulle, det är min bil. Nej, så vi tog lite photoshoot istället. Så blev lite utav de här bilderna som kommer nu. Så var vi ute och sprang och då såg det ut lite som det gör nu. Och sen skulle vi köra hoj då, men det sket sig. Så det blir imorgon istället. Jag vet inte vart riktigt, men jag hade några ställen som jag fick skicka till mig. Så vi hoppas det blir en bra dag och att det inte blir som idag. För jag vill köra hoj. Det vill jag verkligen. Så nu åker vi hem. Ja. Nu när jag inte fick köra hoj idag så får jag väl ta och göra det bästa av situationen. För här på Gotland är det ganska strikt så då... Ja. Får jag väl ta och leva mig in i det i alla fall. Bälte. Check. Är du tjurig för regn eller? Ja, det regnar alltid på GG och det är första gången jag ska med och så regnar det. Mm. Ja. Titta! Nocco! Det är bara att komma och hämta hörni. Fan vad kul! Hit. Vad ska hända? Nu ska du bli vaxad här. Eller vill du göra det enkelt och bara ha så här kräm på som man duschar av så att håret ramlar av? I'm doing for a vlog. Så, nu ska jag alltså
så att man säger. Jag tror säkert alla ni som tittar har så jävla skad. Det är ju typ såhär. Så är det. Oh my god. Det där gjorde han så ont. Ha det gött hörni. Hejdå. Nu är vi på väg. Ska köra nu så ni får lite körning i klippet. Men ser ju lite sådär ut. Så vi får väl hoppas på att det skiner upp och inte börjar regna istället. Så, ja, njut. Hej. Hello. Vart är Abdra? Han skulle in och hämta något papper. Jaha, var det han snackade med? Ja, okej. Kolla här, jag fick sitt foto. Gott eller en liten utslag eller vadå? Nötslag. Nötskal. Fan. Allt vill bli vaxad ikväll. Bra tv-bråk. Nej. Varför inte? Det kan bli kul. För att jag har inte röjhår och sånt. Jag har inte blivit mannen. Alla har röjhår, mer eller mindre. Nej, jag har inte. Min snus att ta en sån på fest. De blir en äppel. De blir svinfulla alltså. Ja men det var ju det som var grejen. Men det var nice, det blev inte så farligt. Jag kan med två öl och en sibbelik. Kände det på båten hem, jag lovar och svär. Vad är svarna? Vem fan är Fredrik där? Jag började förklara, du avbröt och svarade så här. Du bara var i Sala, var jag inte var där. Fältbygget på fakta, som inte går att stoppa. Att det är silver kvar i Sala och i Falun bara koppar. Det är så fortsätt efter att ha funderat det. Fredrik är hemma och svarade hur det är mitt fel. Klart jag borde ha fattat att du skulle fimpa siggen. Styra miggen och viggen. Det är mycket bättre avsatt bakifrån. Jävligt dumt och oskönt än svettigt påsatt bakifrån. När vi delar rum på bussen. Du tycker att jag gnäller i lappen och låter jävligt sur. Jag gillar när det smäller lappen. Det ser som du. Fan, såg jag. Fan, såg jag på dig i spåren. Där hoppar man ju sen. Att det är ju lite konstigt folk. Fan, såg jag på dig i spåren. Man ska ju inte komma med full fart in. Där hoppar man här liksom. Att det är ju som lite konstigt folk. Fan, såg jag på dig i spåren. Man ska ju inte komma med full fart in. Fan, såg jag på dig i spåren. Där hoppar man här liksom. Att det är ju som lite konstigt folk. Fan, såg jag på dig i spåren. Man ska ju inte komma med full fart in. Fan, såg jag på dig i spåren. Där hoppar man här liksom. Att det är ju som lite konstigt folk. Yeah.
då så, då var en helg på Gotland över och jag håller och sitter på och redigerar vloggen just nu. Det gungar som fan, eller enligt mig gungar i alla fall. Och den här helgen har varit väldigt upp och ner med väder, så vi har inte kunnat själva GGN var så fruktansvärt blött och blåsigt så vi kunde inte filma, för att då hade vi förstört kameran och det är inte värt det. Så ja, det blev ingenting med det. Men det blev en dag körning och det är ju filmat och allting. Så jag hoppas att ni gillar det. Och nästa vlogg vet jag inte när den kommer ut, men jag hoppas att det blir om en cirka vecka eller något. För då kanske vi ska ut och köra lite freeride med lite vassa freestyle-åkare. Men just det, det gick skitbra att dela ut Nocco. Det var riktigt kul att gå runt och dela ut. Tungt dock, men det gick ändå. Men glöm inte att prenumerera och sen så gå in och gilla och allt det här som jag har pratat om innan. Och sen så skriv i kommentaren om ni önskar att vi ska göra någonting. Ha det gött hörni. Nu ska vi göra klart det här.